Håll i er nu. Nu är det premiär. På pappret, alltså det är ju det är lite win or bust. Det är ett fiasko om de inte vinner. Hur känner du om Djurgården skulle åka ur? Jag skulle må skitdåligt, naturligtvis. Mm. Med lite Djurgårdshjärta så finns det lite problem. Spelare nummer två. Ja, där faller jag för Rodrigo Abols i Örebro. Där tror jag att han kommer att göra minst 20 mål igen. Men då tar vi och kollar till femman här, Tärran. Och de här spelarna jag har valt, och jag börjar bakifrån med backarna som är mina näst bästa vänner efter stolparna. Ja. Med Jonathan Pudas som gjorde ett bra VM tycker jag. Och precis kan de börja en vinnarkultur på damsidan och föra över det på herrsidan i Brynäs. Det vore ju intressant faktiskt. Mm. Så vi säger varmt välkomna till Studio Oddset Hockey.